Hej, välkommen till Vimic Academy. Jag tänkte gå igenom lite saker som kan vara bra att kolla innan uppstart av maskin. Utöver det man kan börja med att titta efter, det är ju till exempel en okulärbesiktning över. Bara se igenom maskin ifall det har några större skador, synliga skador. Till exempel på kran, antydningar till sprickor, läckage kring ventilpaket. Det första man kan göra om man har möjlighet, som är lätt att se, det är att kontrollera under maskinen. Nu är det fullt i vatten på golvet tyvärr, men enklaste sätt att se för att läckage, det är ifall det har en pöl under maskinen. Oavsett vätska, ifall det är diesel, ifall det är olja, ifall det är glykol. Av allt brukar tas ut, allt brukar hamna på backen. Är det torrt i maskinen, det brukar betyda att maskinen har inga läckage. Men det går även att titta kring under ventilpaket och utsatta ställen. Ser man det dryper av olja, nu är det vatten här just. Han har varit utomhus. Men kontrollera efter läckage. Kontrollera så att tappar liknande sitter fast. Kontrollera så att det inte är skador bara. Ingenting löst, ingenting som ser onaturligt ut. Till exempel skulle man se här, rent teoretiskt. Skulle han bara sprucka upp här på kran. Men sådana saker, nu händer det aldrig sällan, men kolla efter nötningar på slangar, kolla efter, se något onaturligt ut, se någonting löst ut, är det något som är blött, något som har lossnat, har den här skruven lossnat till exempel på en tapp, han har börjat ralla ut. En okulärbesiktning, se så att du vet hur din maskin ser ut, kolla så att allt ser ut som det brukar göra innan du startar upp. Och en till grej du kan göra under tiden. Fel sida. Innan uppstart eller innan start. Kontrollera så du har bra med glykol i expansionskärlet. Då vet de att du har kyl och vätska i systemet. Kontrollera motoroljenivå. Centralspärrningen vill inte ska gå tom. Han brukar även varna, men kontrollera så du har lämpligt med fett i behållaren. Kontrollera anslutningar. Se att ingenting är löst. Inga lösa slangar. Allt ser rent och helt ut i motorutrymmet. Även samma sak. Se över aggregatet. Har du syns att det är väldigt skitigt, smutsigt, verkar drypa av olja, då kan du ha ett läckage. Nu finns det dock stålkedjeolja där ute som kan liknas. Är det väldigt skitigt är det svårt att se, men har du ett rent aggregat, då är det lättare att se ifall du har läckage eller andra problem.